Toto 3 4, matte 2b, matte 2, 2 c och 2, matte 2, 2c. Ecco 2270 Lösekvationen, ser här, z är lika med negativ 100. Ska vi ta lite penna där. Tar a. Så har vi z. Upphöjt till 2 är lika med, jag glömde säga upphöjt till 2. Där vi rätt ruten ur. Samma som vi har gjort hittills. Då har vi z. Eller lika med positiv, negativ. Eh, kanske jag kan göra så här. Ruten ur. Ser det ett negativ där. Så blir det 100. I upphöjd del 2. Vi ersätter negativ med i upphöjd del 2. Så har vi. Positive negative TUE SETA Common SETA it Common Scrivesso TUE O SETA TO Negative TUE SETA B An Pena Tarigren B Z upphöjt till 2 plus 36 är lika med noll. Sen vi har negativ 36 där, negativ 36. Ja. Om ni har märkt det, allting här är Z nu. Det finns ingen X nu mer. Därför att Z, oftast förknippar man med komplexa tal egentligen. Så, ja, var uppmärksamma med den så klarar ni er ganska rejält. Z upphöjt till två är lika med negativ 36. Tar vi rutten ur, ur av det så får vi z lika med positiv negativ. Jag omvandlar den nu till 36, och multiplicerar med E upphöjt till två. Så får vi z 1 är lika med ruten ur 36 är sex och sen E upphöjt till två i z 2 är lika med negativ 60. Träna en penna igen. I den här är en penna. C. Si. Här har vi 2 z uppe till 2 plus 20 är lika med 0. För vi negativ 20 Negativ 20 är vi 2 Z, vill ni dividera direkt så det gör ingenting också. Sen tar vi negativ, äh, dividerar med 2. Så har vi z, upphöjt till 2. är lika med negativ tio. Sen tar vi roten ur till båda. Ruten ur till båda. Så har vi z, är lika med positiv negativ. Roten ur tio i upphöjt till 2. Så har vi z1 nu då. Här. i upphöjt till 2. Ruten ur av den är i. Här har vi roten ur 10. gånger i. Långt ifrån om ni vill skriva som bok gör z2. Här negativ. Ruten ur 10. gånger i. Men om ni vill skriva på det här sättet i multiplicerar äh, gånger eh, ah, ruten ur tio. Det går bra också. Sen negativ i multiplicerar med ruten ur tio. Det är också okej. Vi tar d. D. Vi har 18 minus fyra z upphöjt till två är lika med trettiofyra. Har vi negativ arton där, negativ arton där så har vi negativ fyra z upphöjt till två är lika med fjorton sex. Sexton, positiv sexton men vi måste dividera det med negativ fyra så har vi z upphöjt till två är lika med negativ fyra. Tar vi rutan ur båda där tar vi rutten ur av båda. Så har vi Z är lika med positivt negativt roten ur av 4 I upphöjt till 2. på grund av negativen så här har vi Z1 är lika med 2 I och Z2 är lika med jag vill inte skriva här därför det finns reklam för Screencast Nomatic Negativ eh, 2I